feel like I'm losing my mind. Nu ska jag springa. Idag är först. Det ska vara 11,3 km fast jag hittade den på tavlan där borta. Men okej, det är bara att köra. Springer man i bostadsområden. Jag kommer inte filma så mycket här. Det är den jag ska följa. Det är en led som går precis runt sjön hela tiden. Men jag kommer att avvika sen. Gå backe till. Nu svänger man in. Där kan man bara springa igen. Det gör inget att jag går, för jag kör sån där återhämtningsdag idag egentligen. Efter min 3-milare igår. Och här var öppet landskap. Titta på min GPS-klocka så ska den ligga framåt här. Fast det var ju rena Ultravasabanan. Jag har inte räknat med motorväg. Men det är ju aldrig fel med en liten detour eller omväg. Som är trevlig att springa på. Så är det uppe på vägen igen då. Ja, vad synd att det var för sumpigt där nere för att springa. Jag vill inte försvinna. Han var ute och sprang och han försvann. Han hittades aldrig mer. Nej, så ska vi inte ha det. Jag tar lite försiktigt uppför i backarna så man inte sliter ut sig helt. Jag är ju ingen ultraröpare precis. Hittade jag den röda, den var grön. Jaha. Så där, nu blir det lite offroad igen. Offroad igen. Hoppas jag. Ah, här ser härligt ut. Ja, de har lagt ut lite brädor. Ja. Yeah. Men kan man undvika skiten så gör man det. Jag går att undvika vätan. Riktigt härlig stig det här. Det ska jag säga till Stig hemma. Aha, ja, jag vet. Jag var inte rolig. Jag höger då. Bra. Får man springa ner där när det är någon och endast testa verkar som. Thank you.
kan vara fel. Så härligt att springa på blöta löv. Nu var detta grusväg igen. Men jag ser rakt fram. Det ser intressant ut. Jag vet inte om man springer fel, för det här var fint. Ur kurs då. Han då springer jag upp där. Det ser härligt ut att springa. Ah, härligt. Ja, det är i alla fall grus, inte asfalt. Nej, jag sprang fel. Att jag missade den. Härligt komma från grusvägen då. Att jag sprang fel lite där uppe. Ja, känns gott i benen det här. Då var det härlig stiglöpning igen. Batteri tog slut. I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please Lord give me a sign, a sign. I feel like I'm losing my mind.